jag är så förskräcklig bakom en begär. Kan någon här bli lycklig? En så fylld av hat kräver sin vänd på folket. En så desperat förblindad av sin kärlek. En så trist tragedi. Ensam blev han kvar. En varelse så rar. Reformad till barbar. Den tiden som har gått har skapat folk av varje sort. Och efter 10 år av hat har den vändet så ofattbart. Finns det någon ro? Thank you.
melodi. Vem lär dig spela? Mina syskon. Kan du lära mig? Möjligtvis. Du har så många intressanta föremål. Vad är det här? Vad har du där? En liten ring. Rör ingenting. Vem gav dig den? Ingen du vet. Kanske en vän. Jag kanske inte. Titta så fin. Visst är den där. Kan du bli min? Rör ingenting. Har du något mer? Ja, givetvis. Kan jag få se? Det var ett pris. Ses du unik? Kom från ett lik. Är den antik? Jag är den rik. Kolla ett ben. Oj, låt mig se. Från vilket djur? Ingen med tur. Där är en till. Kan du vara still? Nu gör det du. Vad gör du nu? Prova den här. Visst lycka till. Ha på det här. Din familj. Okej. Vad är ditt namn? Igobar. Jag heter Helga. God natt, Igobar. God natt, Helga. Hey!
ska ju vara i byn. Jag egentligen idag redan. Vet du vägen dit? Men självklart, vi är bara 10 minuter bort. Ät upp här, ni ska vi se vägen. Ni är så vänlig. Tack. Thank you.
sälja mina tanken. Så har ni ju sheriff nu byn så ni kan få... Helga! Där är du ju! Var har du varit? Kom nu! Norma, ska vi få Sverige till byn? Klippen, han har en son som är så trevlig och artig. Honom har det. Jag känner lite bättre. Då tar vi det här igen. Var är spädbarnet? Kärlek för binda.
min son. En dag kommer du få ta över som sheriff efter mig i den här byn. Och då kommer du behöva göra allt som krävs för att skydda folket från alla faror. Faror? Jag ska berätta allt du behöver veta, min son. Men i god tid, i god tid. Detsamma, Astrid. Jaså? Det här du gömmer dig? Jag gömmer mig faktiskt inte. Nej, det ser rättare sagt ut som att du har väntat på mig. Möjligtvis. Så du erkänner. Du vill bli kokad på min spis i alla fall. Vad glad jag blir. Nej. Men jag ville träffa dig igen. Träffa mig? Varför det? För att du är fascinerande. Du spelar ett farligt spel, Helga. Jag gillar spel. Thank you.
annars vill jag göra den av dig. Jag skulle bara våga. Tjurskallen Ulvars döttrar. Ulvar! Ulvar skulle mörda dig för att du var intresserad av någon av hans döttrar. Så oerhört spännande det skulle bli. Jag kan inte berätta. Jo, kom igen nu så länge vi inte är min fru såklart. Du kan väl åtminstone beskriva henne. Förbindar mitt sinne och förbindar
Ja. Det är din Ingvarsdotter, eller hur? Ingvar, hej! Vart har du dina syskon och dina vänner? De är hos... Va? Är de där igen? Norma! Jag har sagt åt er att ni inte får vara hos Norma! Jo visst, men Iko tycker att Norma lagar bättre mat än mor. Men jag håller inte klart inte med. Nej, det är min son där förstås. Jag kan gå till Norma och hämta honom. Du är duktig, du som inte gör som dina syskon gör. Titta här vad jag har här. Oh. Här är dina farfars smycken. Skulle du vilja ha den och lägga dem i gulden? Vårt liv förgylls av allt som glimmar guld. Safirens skatt, den skimrar livet leker. Månens skinn lyser upp, vår sluga rik. I guldammen så minns vi hem. Vår skatt ger döden liv igen. Ta in i akt och var på min makt. Litar du fortfarande lite på mig? Jo, men nej, för jag vet hur mycket du gillar att luras. Ja, jag är framme. Oj, vad mycket saker. Varför ligger de här? Vi kallar det gulddammen. När en goblin dör så lägger vi deras smycken här för att hedra dem. Dock fick jag aldrig chansen att lägga min familj smycken här. Här! Den kan ersätta det andra halsbandet du hade. Tack, tur för det att jag kastade bort det. Nu är du helt försvarslös mot mig. Tror du, ja. Jag kan fortfarande bryda öronen av dig. Du vet, jag har inte haft en vän sedan min familj dog. Det känns som att bara du och jag existerar. Som att vi lever i vår egen värld. Följer
vad som helst. Varför gör jag dig glad? Det är inte en givet sak för att göra mig glad, Ingvar. Att få vara med dig räcker för att göra mig lycklig. Spetsiga öron, vassa huggtänder och lysande gröna ögon. En blev kvar. Kvar? Vad menar du, far? Min son, det här är ett ypperligt tillfälle för dig att bevisa att du kan ta över som sheriff här. Min son, här är din chans att bli en man. Försvara, kämpa för folket. Visa vad du kan, din styrka. Om du nu hamnar, fokusera, sikta, känn ditt byte, andas ut. Gör det samma. Gör det som krävs.
varelse du såg bor i grottan söder om skogen. Jag vill att du letar reda på honom och dödar honom. Ta sedan med dig kroppen till mig som bevis. Kan du göra det, min son? Kan du göra det? Jag får. Bra. Sök inte upp mig igen innan du har tagit hand om odjuret. Självförsvar! Jag vill inte skada dig. Jaså? Vad besiktar du än de där högljudda vapnen mot mig? Jag vet precis vad den gör! Det var min far, sheriffen. Han beordrar mig att döda dig. Men det känns inte rätt. Jag kan inte. Hur visste du vart jag fanns? Min far berättade. Men jag vet inte hur han visste. Sheriffen? Självklart. Det måste ha varit han. Varit han? Vad pratar de? Din far mördar min familj och alla andra som bodde här. För mig till honom. Skulle han aldrig göra. Oh, jo. Hur kunde han veta exakt vart jag befann mig? Han har varit här förut. Så för mig till honom. Låt mig prata med honom först. Som du vill. Men den jävlen ska få betala för allt han har gjort. Försvinn. Hur går för din son? Jag hörde någon kniv på honom, pojken. Det tar väl några dagar, men jag hoppas att det ser ut så. Mm. Ja, jag tror du har lite väl höga förhoppningar, men... Vi får se. Nu är min son redan tillbaka! Var är kroppen? Nej, får jag träffar honom. Han berättar saker. Jag är besviken. Jag gav dig en enkel uppgift. Är det sant om ni mördade dem? Det är klart vi gjorde. De odjuren stal från oss nästan varenda natt. Men när spädbarn började försvinna, då var det droppen. Ni har slaktat ett helt folk. Jag kan inte förstå att ni gjorde något så hemskt. Du är en besvikelse. Flytta på dig. Allt ska du behöva göra själv. Väldigt. Se dig igen, förstår du det? Du är inte längre min son. För bort honom. Ja, sant. Ja, kom in. Spädbarnen. Annars som säger det här för evigt. Farbror. Jogo. Jogo, det är du överlevde. Du måste hjälpa mig härifrån, Jogo. Sheriffen har hållit mig från det här i flera år. Men du lever. Lever de andra? Var min mor, min far, mina syskon? De är döda. Sheriffen dödade dem allihop. Han brände kropparna framför ögonen på mig.
Hur kommer det sig att du lever? Jag vet inte. Berätta vad du har gjort. Varför frågar någon spädbarn? Jag var tvungen, Ygeval. Jag hade inget val. Mitt behov var att få hämnas har format mig till barbar. Jag blev gömd för att bli räddad men lämnad kvar utan svar. Det jag gjorde var för er skull. Jag är inte er än som krävs. Så för oss till honom. Vi är ju inte kloka i huvudet. Nu! Okej. Okej. Följ mig. Så
Ni har haft en trevlig rast. Vad får du att tro att jag tänker hjälpa dig? Du dödar min familj! Lyssna här, ett odjur! Den här patetiska varelsen stal barn ifrån familjerna i vår by. Spädbarn! Får de att berätta vad de gjorde med dem? Låt oss åtminstone få veta om de är vid! Berätta vad du gjorde med spädbarnen. Hon kommer att tortera dig. Vem? Norma såklart. Häxan som gör symbolerna. Ge och ta, själbarn. Varför vill hon ha spädbarn? För att hålla sig ung såklart. Ta ett liv, ge mig tid. Varför hjälpte du henne? Vi var tvungna. Hon hotar oss. Dina föräldrar visste också om det. Vi hade inget val. Du är patetisk. Gå inte till henne, Igobar. Hon kommer tortera dig. Du kommer torteras, Igobar! Igobar! Igobar, vad har du gjort? Sheriffen är död. Jag dödade honom. Det är odjur! Är du okej? Jag vet inte vad jag ska känna. Han sa det själv. Jag är inte hans son längre. Vi måste till Norma. Kom. Varför det? Jag förklarar på vägen. Men ni kan inte gå själva. Vi hänger med. Som du vill. Men var inte i vägen. Och håll undan den där. Människorna är inte glada, Norma. Sheriffen har försökt förfölja oss till grottan två gånger nu. Men Joko, du kommer väl ihåg på ett avtal? Ja, naturligtvis. Men... Och du vill väl inte göra mig i slutet? Eller hur? Nej. En man ska ge allt det som jag vill ha. Thank you.
ett liv ger mig tid. Var diskret om de vet. Plågas dyrt i enhet. Ja, kommer ihåg. Hittar du inte för Normas hus? Tror ni den är förhäxad? Den är farlig, du borde ge den till far. Nej, jag vill lägga den utanför Ulvars dörrar. Iko, om du väger den till far kan de åtminstone slänga bort den eller gömma den i skogen. Du är så tråkig, synan. Iko, var tycker inte du att vi ska ge den till mamma i födelsedagspresent? Jag håller med Iris, du borde ge den till far. Ja, bra. Många av mina bröder har vett i skallen. Kom, Iko, var. Far, Igo hittar den här. Ge mig genast! Bort hittar ni den här? Den låg utanför Normas hus. Vad är det för något? Ja, men alltså, vi har sagt till er att det inte var vid Norma. Men varför? In med er i grottan! Alltså, nu! De här förbannade symbolerna! Hur kan de ha hittat den? Vi har gjort allt som Norma har velat. Är inte din bror på väg till henne? Vi går ut och gör oss av med i skogen en gång för alla. Jag försökte. Jag sprang och sprang. De människorna fångade mig, fängslade mig, torterade mig. Men jag har väntat på det rätta tillfället att fly. Och nu är jag här med dig. Norma! Du berätta! Du lovar inte berätta för någon! Jag har inte berättat för någon människa. Det var det du sa. Och jag höll vad jag lovade. Jag svär. Men du berätta för Igobar! Jag vet allt, Norma. Jag vet att du hotar alla goblins. Det är ditt fel att de är döda. Jag hoppades verkligen att du skulle fortsätta i din farbrors fotspår och hjälpa mig så som jag har hjälpt dig under alla dessa år. Du är självisk och manipulativ häxa. Jag tänker aldrig hjälpa dig. Du är en djävul! Joko. Ja. Döda dem. Jag kan inte döda med mig igen. Joko, nu! Farbror som försökte beskydda mig. Har du på en bättre plats nu? Ja. Och nu lever vi vidare. Farväl, farbror.